Lövenhjälm mot mål. Och returen, vart den här vägen, och där kommer första målet i matchen. Det är då ST som inom ett överläge kan göra det då. Och ja, det är Fischer som gör första målet. Mattia Fischer. Ja, assistpoäng då till Lotti Odnoga. Ungerskan, hennes tredje assist för säsongen. Och det är mål igen. Man hittar ytterligare ett. Hammers ser att det är folk framför kassen och det är mål igen. Kylie Hammers den här gången då. Och det är 0-3. Inför den här tillställningen så är ju det ingen balsam för det dåliga självförtroendet. Det är 4-0 dessutom. Lövenhjälm. Oj, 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 oj. Ja, det är mål. Det är 5-0 med Kjell Lövenhjälm. Pinto kan spela upp till blåa. Han gör det också hos Hammers till sist. Och det är mål igen. Tar position i slottet. Lövenhjälm. 15 sekunder kvar. Ja, ser där. Det är tomt. Det är backarna helt borta. Kanske AIK ändå kan få ut pucken. Svaret är nej på den. In framför kassen. Och var är pucken någonstans? Den är lös. Och det är mål igen. Jajamensan. ST-spelarna gör nu allt de kan för att inte ska bli så. Sekunder kvar. Får man lägga sista pucken på mål? Ja, då kan Stewart rädda. Och det slutar 0-8. Och därmed så håller Kate Stewart.